Då säger jag varmt välkommen in i poddstudion, Gertrud Tuppela, Tack. fabrikschef på e -Tack i Anderstorp. Mm, du ska göra en rekrytering, en supply chain manager är det du söker. Men jag tänker du får börja med att berätta om e om man inte känner till er sedan tidigare. Mm. Vilka är ni? e vi är ett företag som tillverkar och levererar hjälpmedel av olika slag är en stor internationell koncern men jag representerar då Etax Supply Center som är placerat i Anderstorp. I Anderstorp har vi tillverkning av rullstolar, hjälpmedel för badrumsmiljöer samt tryckavlastande dynor. Mm. Är det alla typer av, av rullstolar? Eller? Ja, man kan säga att vi är fokuserade på rullstolssegment mot äldre vuxna personer. Mm. För E-tack annars, det, det kan vara rullatorer och specialgångsmedel för barn och ja, för alla möjliga exakt. situationer. Eh, hjälpmedel för barn, det har vi tillverkning i Danmark. Sen har vi lyfthjälpmedel som vi tillverkar i Polen. Och sen har vi också två produktionsenheter i USA. En för eh, eh, barnhjälpmedel och en för eh, eh, sådan lakan. Mm. Mm. Men och i Anderstorp, är det rullstolar framför allt. Ja. Rullstolar men också två eh, duschstolar, en toaförhöjare och tryckavlastande dynor. Mm. Mm. Är det då mot offentlig sektor som ni jobbar? Mm. Eller är det era främsta kunder? Ja, det är absolut störst kund, är offentlig sektor. Regioner och kommuner och... Stämmer. Ja. Mm. Hur stora är etak då? Totalt i hela e koncernen är vi 1300 anställda. Men tittar vi på Anderstorps-enheten, Supply Center så är vi 95 som jobbar med rullstolar, badrum och dynor. Mm. Mm. Och går man in och tittar på de här 95 personerna så är vi ungefär hälften hälften kollektivtjänstemän. och ganska också jämnt fördelat mellan män och kvinnor. Mm. Sker tillverkningen då i Anderstorp? Mm. Stämmer. Så Både, det är det som är så himla kul med e Att vi har allt ifrån produktidé till utveckling, till tillverkning och eh, testning, produktionsberedning och leverans ut till kund. Mm. Mm. Hur funkar det då? Är det att ni har ett eget team med, med produktutvecklare som mm. kommer på nya idéer eller är det här på beställning från kund? Mm. Nej, det är egna team, egna utvecklingsavdelningar. Så vi har två stycken. En mm. som är fokuserad på rullstol och en som är fokuserad på badrum. Mm. Så det börjar ju egentligen med produktidé ifrån produktkontoren som tar fram vad bör vi ha i vårt sortiment och där lyssnar de ju givetvis in vad kund önskar. Sen är det så att vi jobbar i en upphandlingsbransch så alla typer av hjälpmedel går via avtal eller upphandlingar då. Mm. Och sen när vi väl har eh, fått fram vad bör vi ha i våra sortiment, vi har utvecklat, då har vi också ett eget testcenter där vi kan testa och verifiera att produkterna håller utifrån de standarder och krav som finns. Och sen är det upp till oss i tillverkande enhet att tillverka. Det enda vi själva tillverkar i fabrik det är plåtkomponenter. Så vi har eh, bockning, pressning och svetsning. Ingen ytbehandling eller lackering, det ligger utanför huset. Mm. Och allt annat material som vi behöver för att montera ihop en rullstol, duschstol eller toaförhöjare, det köper vi in ifrån underliggande leverantörer. Och där kommer då operativt inköp in. Och du är som sagt fabrikschef för enheten här då i Anderstorp. Det stämmer. Ja. Hur är arbetsplatsen? Hur är det att jobba där? Alltså, precis som jag nämnde innan, just det här att vi har allt ifrån idé till leverans. Det tycker jag är det absolut roligaste med just e -tack. Och sen touchen av att veta att minsta lilla grej vi gör, det kommer ju hjälpa en annan människa till en bättre vardag. Och den här tjänsten då som du ska rekrytera nu, en supply chain manager. Mm. Vad går det här jobbet ut på? I det stora hela så handlar det om att leda och fördela arbetet inom supply chain och inom supply chain på E-tack så handlar det om kundservice alltså infon in från kund. Vad är det som behövs ut på marknad? Mm. Planering, planera det som tillverkas skall och operativt inköp i form av att förse fabriken med nödvändigt material för att klara tillverka det kunden har önskat. Så vi brukar säga det att just supply chain det är ju hjärtat på e Pumpar inte det och fungerar som det ska, ja då kan vi andra också lägga ner därför att då vet inte vi heller vad vi ska eh, ta hand om. Ja. Hur mycket leverantörer är det ni jobbar med? Eh, vi har ett ganska stort leverantörsbas. Man kan väl säga att vi ligger på en, en, en typ 120 leverantörsnummer. Mm. Och Många av de här ligger i närområdet. Man kan säga att 80% av leverantörsnummerna ligger inom en radie från Andersdorpset. Okej. Okay. Sen har vi två riktigt stora leverantörer utrikes, en i Taiwan och en i Malaysia. Mm. Så det är både nationell och internationell kontakt när det kommer till leverantörer. Då. Men det är nästan som man kan tala om, om småländska rullstolar. Mm-hmm. Det kan man faktiskt. Och jag hade velat säga att den var än mer småländsk än vad den är. Men för en ganska stor väsentlig del kommer inte från Småland och det är julen ja. Så det kan väl vara nästa utmaning då. Men ändå häftigt att det är så mycket, ett så stort mm. lokalt nätverk av leverantörer. Ja. Ja. Det känns som det är väldigt mycket Gnosjöanda. Ja det är det. det, är det. Mm. Ja. Och du är från Anderstorp? Ja, jag ja. bor i Anderstorp. Märks det av att det här är ett Gnosjöanda-företag? Ja det skulle jag faktiskt Eller vilja säga. Man kan sitta säga. och säga när i Anderstorp. Jo det får man absolut göra. Mycket samverkan mellan företag. Jag kan dra exempel som har hänt nu i närtid. Eh, vi börjar bli ganska trångbodda. Eh, man ringer sin kollega, ser på företaget bredvid att det ser lite tomt ut i de lokalerna. Ringer, frågar, finns det möjlighet att eh, hyra plats? Ja, jajamän, ställ in så länge, så länge du vill. Mm. Yeah. Det är så underbart. Ja, ja, det är Gnosjöanda. Mm. Mm. Du, tillbaka till, till rollen. Mm. Du började berätta lite grann om vad, vad jobbet går ut på. Man är verkligen hjärtat i, i verksamheten då. Stämmer. Det krävs att man har lite koll på tillverkande industri, eller tillverkande Ja, en, det skulle jag nog säga. Tidigare. Absolut. Eh, både tidigare erfarenhet av tillverkande industri. Jag skulle också säga att man behöver ha en del vana, systemvana. Eh, vi arbetar idag i affärssystemet M3. Absolut inte tvunget med just M3, men någon form av systemvana är jätteviktig. Men också ledaregenskaper eller någon form av erfarenhet kring en, en ledande roll sedan tidigare. Det här är ett team om sju personer som då jobbar med kundservice, planering och operativt inköp. Och man blir då chef för det här teamet? Man blir chef för det teamet. Så att man som supply chain manager på ETAX så kommer man både jobba operativt med att ha någon leverantör som sin egen, planera något område just för att man ska kunna vara delaktig i, det, i det, den dagliga verksamheten. Mm. Men också leda, coacha och eh, jobba ständigt med förbättringar, att hitta effektivare arbetssätt. Vi står inför en ganska stor eh, utmaning skulle jag säga eh, med tanke på att vi ska uppgradera vårt affärssystem under nästkommande år. Och det är just därför vi också söker den här personen. För nuvarande Supply Chain Manager kommer gå över i IT-avdelningen och jobba fullt ut med M3-uppgradering. Okej, okay. mm. så det är ganska stort utvecklingsarbete på gång här. Ja, det är det. Ja. Ja. Spännande och, läge att komma in nu. Precis, spännande läge som, som ny. För det gör ju också att det blir nytt för alla. Och då gör man det här gemensamt. Mm. Mm. Eh, det kommer bli än mer fokus kring det här med kapitalbindning. Att ha rätt nivå och rätt material på lager i rätt tid. Mm. Jobbar ni enligt någon särskild modell idag, alltså lin eller? Ja, yeah, det mm. gör vi. Mm. Så mycket av linprinciperna principerna är redan implementerade så det handlar om att komma med i det gänget och förfina de principerna. Mm. Mm. Det låter som en spännande tjänst. Mm, mycket. Ja. Mm. Vad skulle du säga är det roligaste med den här tjänsten? Nej men det är nog just att det är hjärtat. Det är där det pumpar. Det är där det ska hända för att vi andra runt omkring ska veta vad är vi på väg i vilken riktning. Allt ifrån prognoser in i systemet, kundorder in i systemet, planera så att alla har att göra till rätt nivå och säkerställa att vi har material i rätt tid och till rätt mängd. Mm. Mm. Och så att det är en mix i gruppen här med. Det är en grupp som består av både helt nya personer men också de som har drygt 30 års erfarenhet. Så den mixen att få ihop eh, teamet eh, ser jag också som en eh, kul utmaning. Mm. Det låter som att du trivs på jobbet. Det gör jag. Gertrud ja. mm. Tuppela, tack så mycket för att du kom hit. Tack. Lycka till med den här rekryteringen. Mm.